Visste du att olja kan fungera som ett varmgarage på burk? Med en tunnare motorolja slipper man tomgångskörningar för att hålla motorn igång under kalla dagar. Okej, vi kan sätta på vintern nu. Denna olja förbättrar startbarheten, minskar slitaget och kallas därför för varmgarage på burk. Och att slippa tomgångskörningar, det är bra både för plånboken och miljön.